Och världsrekord kan det också bli i nästa då, för nu handlar det om kallblod och den finska fantomfuxen Viesker. Världsrekordet är på 1,20,3 innehas av den norske stjärnan Spikel. Vad talar för världsrekordet då, Thomas? Ja, egentligen ingenting tyvärr, därför att jag tror att Viesker är totalt överlägsen de övriga i och med att Spikel inte kan vara med idag. Och ensam utan pace så tror jag inte det går att sätta världsrekordet. Och släpper Bielefeld galopperar, nummer 5 Viesker direkt i starten. Ja, det är ju naturligtvis oerhört anmärkningsvärt. Den här hästen brukar vara helt säker på benen och dessutom blixtrande snabb från start. Han har ställt sig i trav, tappat 20 meter ungefär, och nu kan det bli kamp i alla fall om seger. Jomar Bleckan tittar åt vänster, tittar åt höger. Han har förstås hört av publikens reaktion att Viesker har galopperat. Ett borgkriger leder före nummer 2 Röder, lillebrorsan. Först i andra spår 7 Ulfrig. Sedan följer på innan nummer 4 Lappberg, och Viesker nummer 5 har kontakt nu, sitter som 4 i andra spår framför honom nummer 6 Matuka. 500 meter har ett borgkrigel bestämt till 1,17,9, ursäkta jag skrattar, men det är härligt när de springer fort, kallbloden. Ja, det här är ju naturligtvis mycket mycket fina hästar, de norska och de finska kallbloden är för dagen strået vassare än de svenska som en sån här gång får spela statistroller. Ja, nu är du snäll om de är statister, Thomas. Jag tror inte ens att de blir det. Ett borgkrigel med 7 Ulfrig på utsidan. 2 Röder ryggledaren. Andra utvändigt 8 Sagi Knut. Sedan på innen 4 Lappberg. I tredje spår nu 6 Matuka som skuggas av nummer 5 Viesker. Carlo Aukas har definitivt inte ett slaget förlorat. Sladdar gör 3 ansäten. Ja, jag tror fortfarande att det är möjligt för Viesker att vinna. Det är ju, han har gjort en oerhörd insats så här långt efter stor markförlust, att han ändå är med i racet och kan är definitivt på gång nu. Så är tiden efter ett varv, 1,20,4, bara tiondelen över världsrekordet, och det är fortsatt tuff körning. Ett borgkrigel, 7 Ulfrig på utsidan, 2 Röder har kommit ut i andra spår, 6 Matuka ut i tredje, 5 Viesker kommer nu via fjärde spår. Hinner han dit, Thomas? Ja, då är det ju osannolikt. Ja, visst är det det, men och han borde naturligtvis vara trött i det här läget också. Han måste göra ett oerhört upplopp, och han kommer alla längst ut. Det är otroligt det vi får se. 5 Viesker rundar allting. Går från sista till första plats. Trots en galopp i inledningen som kostade 20 meter. Säg någonting, Thomas, om hästen. Ja, det här är utan tvekan det kanske finaste kallblod som någonsin har funnits. Det är en liten skillnad på de finska och svenska och norska hästarna. Det kan vara världsrekord, gott folk. Det kan vara världsrekord. Ja, nej, man blir nästan mållös, Johan, därför att den här insatsen som Viesker gjorde idag är bland det värsta vi har sett i kallblodssammanhang. Han tar sin 107:e seger på 127 starter. Makalöst! 5 Viesker vann före 7 Ulfrig och ett borgkrigel. Oddset 1,17. Titta på tiden. Det är nytt världsrekord med en tiondel. 1,20,2.